Velkommen tilbake. 2504, matte 2B og matte 2BC. Og sen matte 2A, 2503. Funksjonen y er like med 100.000 multiplisere med 1,4 og til x beskriver hvor mange bakterier y finnes i en odling efter x timmar. Frågan er hvor mange bakterier fanns fra början. Som jeg har sagt, om det ser ut så her, y er like med c multiplisere med a opphøyt til x, der c er ursprungsverde. Så den her a, man skriver a der, a er like med frågan til a. Det måste vara 100.000 bakterier för att flytta den här. Så. Sen B. B. Med hur många procent ökar antalet varje timme? Så ser ni att förändringsfaktor är 1,4. Det betyder att ni har 1,4 minus 100% eller 1,0 så har ni 0,4. Det är 40% då. Alltså från 100% har den ökar hela tiden. 0,4 så 40%. Man kan tänka på det här sättet också. Se. Hur många bakterier finns det efter 8 timmar? Så y är lika med 100.000 multiplicerar med 1,4 upphöjt till 8. Då pratar vi om x timmar, inte år. Så de måste, om den säger ingenting om tiden så pratar man om år. Men om de vill ha något annat tidsenhet så måste de berätta till er eller till mig. X timmar då, så pratar vi om den här. Så y är lika med. Om vi tittar på miniräknaren igen då, så har vi exit, så har vi meny. Då har vi 100.000 multiplicerar med 1,4 upphöjt till 8. Så ser ni att det är ungefär 1,5 miljoner. Ungefär 1,5 miljoner. Ja. 1,5 miljoner. Ungefär. Så. Vill ni precisera så det kan ni göra också. Det kan ni skriva 1.475.000. Om man inte skriver 1,5 i alla fall. Bestäm grafiskt hur lång tid det tar för bakterierna att tiodubblas. Alltså det blir 1 miljon. Så blir det y är tiodubblas 10 och multiplicerar med 100. Så 100.000, det blir 1 miljon. Ska vi titta hur många timmar är det? Hur lång tid? Titta på vår grafisk nu igen. Graf. Så har vi y är lika med 100.000 multiplicerar med 1,4 upphöjt till x. Det vet inte vi den. Nu börjar vi tillbaka igen där. Här är min figur nu då, eller graf. Titta på. Och det ska vara y är lika med. Så ska vi räkna x då. Så g-sol, f5, g-sol. Och sen den pilen i f6. Sen vi skulle räkna x så det, vi trycker x-kall. Det blir f2 då. Och då skulle vi ge 1 miljon. 1 miljon. X. Och då ser jag vad det är svaret. 6,8 timmar. 6,8 timmar. Så får du 1 miljon. Så x är lika med 6,8 timmar.
Den här som de blivande läkare har jättestor nytta, den här funktionen. Därför de vet, de kan räkna hur många bakterier kan utöka. Därför att de flesta fysiker och matematiker på sjukhuset, det är det här som de räknar. Så att det blir inte farligt för patienterna på sjukhuset.